Ganska så nöjd, förstår jag. Ja, jo, det är jag. Jag är så himla glad att du stämmer i skyttet igen. Att det är precis som det ska vara. 17.00, det är ju som kick när man ger sig ut. Helt otroligt. Och så liksom bra skidor, bra spår. Sen är det tufft här. Jag känner att jag hänger inte med liksom åkmässigt riktigt. Idag var det tungt. Dels så tror jag vi är ju uppe lite på höjd och det kanske spelar in lite grann. Så att jag, ja, det är godkänt är det. Du sa inför tävlingen också att du hade med dig den här goda känslan från Hochfilzen och stafetten där. Hur mycket spelar det in det här lilla mentala som man får med sig? Men det är jättestor skillnad tycker jag i alla fall. Alltså, om du tror på dig själv så går det ju bra mycket bättre än om du tror att min maxprestation är topp 50. Alltså då kommer man aldrig att komma någon längre fram. Då fortsätter vi sikta högt imorgon i jaktstarten. Ja, jag får sätta fram morgonen. Tack!